Linus Hallenius, en fantastisk inledning på säsongen. Ett mål minst i varje match. Ja, det har blivit så än så länge. Det har gått bra. Det hoppas att det håller i sig. Vad är det som har gjort att du har fått den här fantastiska inledningen? Bollarna har studsat in på de chanser man har fått och kommit till ett bra flyt och man inte tänker så mycket utan man bara gör liksom, och då går det oftast av sig själv istället för att ibland studsar allting ut och då börjar man fundera så, utan nu går det av sig själv bara. Det är en självförtroendefråga. Ja, det är ju mycket så. Målet igår, återigen en fantastisk prestation från din sida. Berätta om vad det var du gjorde där inne i straffområdet. Ja, jag har faktiskt hunnit sett det nu på morgonen också efteråt. Men det är väl David som gör ett inspel. Och så får jag väl som en gubbe i ryggen. Så jag försöker göra mig själv rättvänd och kommer förbi han. Och så sätter jag väl fart ner mot kortlinjen och hamnar lite dålig vinkel. Så först tänkte jag väl skjuta, men var det värt att prova en skottfint, och den gick han ju på, sen en touch in och så var det avslut, så det var snyggt. Det låter enkelt ändå. Jaha, nej, men när man väl är på plan så tänker man inte på det, men det är ganska roligt att se det efteråt också. Det blir en annan sak alltså, när man ser det så, när man är på plan då bara gör man, och så sen när man ser det då är det ganska roligt att se alltså. Efter den här vinsten nu så är det ganska tätt matchande framöver här. Det är Norrköping, Assyriska, Brage. Hur känns det i kroppen? Kommer man att orka med det här? Ja, alltså det är matcherna man lever för. Det är egentligen jättekul att det är så tätt. Men det är klart att det är svårt att bli riktigt 100% återhämtad efter så täta matcher. Man får försöka göra så gott man kan med stretching och mat och vila och sömn och allt sånt. Men sen så, det är lika för de flesta lagen också, så det blir väl liksom... Det blir jämnt i slutändan ändå, även fast man kanske inte är på topp av det man kan prestera. Så. Ja, lycka till i de här matcherna, så hoppas vi att det kommer mycket folk på lördag och ser Linus göra ytterligare ett par mål kanske. Ja, jag hoppas att det kommer mycket folk. Jag hoppas att jag kan få göra ett mål också, men det är huvudsaken att vi vinner. Tack.